equipe do Rio Sul. Essa saca, Melenas Terrone. Esse é o pintado. Melenas Terrone. Och dessutom, vi har en ordförande på Svenska Luleå och Kampsportsförbundet. Så han är väldigt kvalificerad på vår sport. Ja, det här är inte iPod alltså som jag berättade för er. Och det är en framkomst där man inte kämpar kan man väl säga. Det som är iPod har vi inte kommunicerat, det är bara försvarstekniker, inga anfall. Men vi måste ju anfalla varandra för att kunna göra de här ljudliga försvarsteknikerna. Så det låter lite som politik ungefär. Det var en sån. Nå, hur som helst. Det är en gammal japansk grej det här. Därför också den här traditionella japanska samurajkelsen i hackarna. Det ser ut som kjol och vad fint den, och det är faktiskt byxor. Fast väldigt, väldigt utsända. Ja, men titta vad bra. Det kommer ihåg det. Nästa del ser man på, men det förekommer också en massa varianter där man tattas över den eller på som helst. Här visar han och Andreas mycket på vad som verkar vara väldigt basalt. Attackkonsten knappt ser ut som alla. Jag kan ju inte röra det i handlederna, det är man väldigt lyckliga. Och det har en massa poänger va? På samurajernas dagar så var ju varje sätt att hindra den andra rackaren att dra svärdet så var det att gripa med handled. Så då måste man göra en massa, kunna en massa tekniker för att ta sig ur det. Men sen är det också det att man känner liksom, vi säger inte motståndare till Reiki, vi säger farten, man känner fartens rörelser väldigt tydligt. Man känner vad som händer i varandras kroppar genom hela tekniken. Och det är liksom en poäng. För alltid man utsätter inte bara att lyckas kasta varandra eller hålla fast varandra, utan man lyckas göra på ett särskilt sätt. Det ska liksom kännas mysigt för båda två. Även den som attackerar ska liksom ha det svårt. Och det syns väl här att det är så. Ni är så fulla av tankar faktiskt av att ni har mycket mer nytta av gröna kläderna istället för att jag ska stå här och förklara. Nej, det är bra. Ni har ni kommit på mig vad ni tycker här? Stanna efter det var det. En fattig! Bara en
Ser inte så bra att hoppa ducka, för det här är den gamla svärdskonsten. Och då ser ni, då är jag samma grejvis på att se det funka, va? Som du hugger med på. Han gick att besinna, det gick ju bra. För att jag lyftar inte bara igenom, jag lyftar hela. Till och med fötterna, kolla här. Till och med fötterna är det. Det händer sig kvar. Här ser vi någon annan. Sen applicerar man det på att ni får det, får ni ifrån. Man tränar det här svärdshugget stilistiskt så att säga, utan svärd, med bara handen. Men det liksom representerar ju alla såna här, alla drämmatekniker. Och då måste man alltid börja med att flytta huvudet. Och sen gör man någonting. Så enkelt är det. Men det är inte hela kråksången. Även när man genomför den här tekniken så vill man göra det på ett sådant sätt så att man inte behöver kämpa emot motståndaren eller partnern som säger kraft. Det ska liksom vara lätt. Man ska kunna slappna av hela tiden. Ungefär som det man ler. Det är bra, va? Mera ler. Och då har vi det här typiska Ferrari, som här runda rörelser. Man skulle kunna säga att det där själva verket är de snarare ringer. Ifall ni är tända på matematik. Och det måste man vara för att få bena här. Här vill jag lite mer. Okej, så även om det är om det här, även om det är hårda tack så finns det. Så man kan vara snäll, vi tar och tittar på en slow motion. Så jag förlänger handslag i de olika ekonomiska som finns där. Jag förlänger handslag. Det gör att han får tillbaka sin balans. Jag kan också förlänga honom, va? Det är ju strunta i slaget. Så förlänger han. Men sluta av detta. Nej, vänta i 10 minuter. Ser ni? Nu står han väldigt för att han vet att gubben är gammal. Det har Leif ofta ätit. Men det spelar ingen roll mot hans håll. Utan det är bara lite vanligt på det han sitter. Eller vad det var där han sitter. Okej, är det någon annan som undrar det här? Jag har sett lite grann. Kan man sitta fast på det? Då får man välja lite grann. Ur vägen. Sen lite. Sen lite. Kan jag om det här? Då vill jag gå över. Om jag håller den här. Sen att jag har intensivt på samma sätt. Fast nu är det liksom bakåt för mig. Här. Och sen kommer det. Kommer det ut. Men man väntar egentligen inte. Som det är färdigt. Men han kommer att göra någonting, så vi kan bara hålla med dig innan han är där. Eller hur? Vad bra att vi är överens. Kom ni på tänk på att vi lärde er allt.
Okay.